All the bottom from it, it's simple as you. Bot, bot, bot me there, bot. Ja, hallå, det är Dr. Graves. Verkligen, det är patient. En falk som flög in i en elektrisk ledning. Det måste jag titta närmare på. Sänd in honom vid 3-tiden. Okej, då kan jag titta på honom. Jaha. Borde titta närmare på det här. Vad är det här?
Någon typ av grönt serum. Borde undersökas. Påbörja använda sig preparat utan gräns. Ja, jag skulle kunna använda det här. Vattnigt djurblod i den här. Jag har tydligen fått ett paket. West. Din lymmel. Va? West. Dr. Graves. Va? Du pratar. Dr. Graves. Du vet mitt namn. Jag vet. Dr. Graves. West. Dr. West. Ska få sin straff. Han gjorde det här till mig. Dr. Graves. Lyssna. Jag vill
Add. Ger mig det där serumet. Graves, gör som jag säger. Jag har makten till de dödas kroppar. Nej. Så ge mig serumet. Ja, så där. Ge mig det. Nej. Nej. Gör det, Dr. Graves. Gör det, din inkompetenta idiot. Gör det. Eller så går det illa för dig. Gör det. Gör det, Dr. Graves. Dr. Graves, jag har läst din utmärkning på människans nervsystem. Och vad jag har att säga är att fullkomligt idiotiskt. Va? Hur vågar du säga så, din lilla träskalle där? Du tar inte så, jag ska säga. Om du talar så behöver du faktiskt inte komma hit. Fattar du det, träskalle? Den var du inte beredd på, va? Dr. Graves, West, nu tar jag dig. Försvinn, eller så kommer jag röka ut dig. Din lymme, flyg iväg! Ditt peppan växer.
brandgång. Herbert, vi måste prata. Jackson, jag har nyligen hittat ett fynd här som vi kan göra någonting med. Vänta, jag ska visa. Ja, det är fint och sånt. Åh, det är äckligt. Åh, ta bort det där. Lågskrämseltröskel, va? I alla fall. Skåda, jag har hittat ett fynd. En också välbevarad kropp. Det såg du inte, Jackson. Vi kan skapa liv. Ja, apropå det, Herbert. Vad det jag tänkte säga. Jag funderar på att sluta. Jackson? Sluta? Du kan inte sluta nu. Jag har hela projektet framför oss här. Jag behöver dig som mest. Som min assistent. Du ska hjälpa mig. Att få den här levande. Listen, Herbert. Jag är läkare. Inte Jesus. Du är läkare. Jag är vetenskapsman. Det här är vetenskap. Om någonting är vetenskap så är det här. Jackson, du kan inte gå nu. Ja, okej. Okay. Jag stannar här då. Jackson, är nu steget nära. Jag kommer på, det här ska vi använda för att väcka upp den här människan. Vi kan skapa en man. Steget som ingen vetenskapsman föregår att göra. För att det är så knepigt. Men vi har kroppen. Låt ljuset skina över den. Nå, Jackson, till arbetet. Gysh. Thank you.
Det är någonting med den här vätskan och blandningen. Kommer man någonsin att få reda på vad som är så speciellt med den här typen av serum? Polisstället, vi gör en utredning här. Jag skulle vilja ställa er några frågor. Vad gör ni här? Står ni inte skylten, endast personal? Det här är privat mark. Jag måste vänligen be er att gå. Jaha. Hur var namnet? West. Herbert West. Kan ni gå nu? Ja, som sagt, vi gör en utredning. Det tycks vara en kropp som har stulit från Graves. Vet ni någonting om det? Nej. Kan ni gå nu? Jag förstår. I så fall, herre West, vad döljer ni bakom skynket där? Det har du inte med att göra med. Var snäll och gå. Jag har faktiskt rätten att se vad jag vill. Och det här är en urening. Så flytta på dig nu! Släpp fram mig, jag ska se! Flytta på dig! Jag är polis! Vad i hela? Öskor, mitt norröga! Mord! Kadaver! Oh, ni kommer att hamna i fängelse för det här! Herbert, vad har du gjort? Varför ligger det en polis där? West, vad har du gjort? Han tänkte sabotera hela projektet. Han får inte vara här. Ingen ska hindra mig från att skapa min man. Det är inte bra. Herbert, vet du vad räkningarna är för avslaget i er en polis? Skyhöga. Nu har du ställt till det. Vad ska vi göra?
ju det en väldigt dålig idé. Hans rum är ingen firma. Jackson, jag har nästan kommit på det nu. Vi behöver någonting för att väcka den här till liv. Någonting som varenda folk behöver. Ett hjärta. Men dessvärre har vi bara stendöda hjärtan. Det räcker inte, vi måste ha någonting mer. Elektricitet. Startkablar. Startkablar, det är för roligt, Dr. West. Nej, det är faktiskt en bra idé. Vi lägger hjärtat här och en kabel till det. Vi kan skapa den generellt med elektricitet. I kombination av delar där och då. Mänskliga organ. Jag är lite skeptisk, men okej, vi kan försöka. Men först måste jag hämta ett hjärta. Det borde gå. Okej, nu har vi ett hjärta. Så nu, Jackson. Det här tickar inte. Men vi börjar nu experimentet. Skapelsen. Jackson, du får gå och hämta ådrorna. Och musklerna. Ja, jag fixar det.
ändå. Du har nog några revben. Borde gå ändå. Thank you.
Okej, Jackson. Det är dags för Jack. Om jag bara får det som det är så vore det att man skjuter. Ja, håll här lite. Ja då. Ja, ordning av scenen och vitsatta ser bra ut här. Ja. Okej. Hur går det? Ja, jag ser bra. Ja, tar hon av bitsättet och hjärtat redo. Nu är min skapelse nästan färdig. Nu fattas det bara den elektriska impulsen. Startkablarna. Ja, startkablarna. Här är de. Det är dags. Och jag skapade mannen.
skapelse, Jackson. Den lever min skapelse. Fantastiskt! Jag gjorde det. Skåda! Jag skapade mannen! Goda Jackson, det här är min skapelse. Jag gjorde dig. Försvinn! Mått med dig! Försvinn! Ja, men se vem som har rymt från skräplagret. West. Din lymme. Alltså, har vi det trevligt än, Dr. West? Thank you.
Hallå, det är Jackson. Mm, Dr. Grace. Ja, hur är det nu? Ja, det är bra. Ja, ja. Okej. Ja, det är så. Ja, ja, nya patienter. Ja. Jag försöker hålla mig undan från det kirurgiska för tillfället. Jag är lite mera på studiesidan nu. Så. Ja. Mm, intressant för er. Ja. Ja, jag måste sluta nu så jag har någon bra papper och läsa igen och så. Och en viss cellvävnad att titta på i mikroskopet så. Ja. Ja, hej då Dr. Graves. Ja, har det så trevligt. Ja, hej då. Thank you.